Hej, välkommen till Börslunch på EFN.se. Ja, börsen fortsätter att korrelera starkt med oljepriset. Nu den här morgonen igen. Som mest var börsen ner 1,5% och nu är den ner ungefär 0,5%. Och just korrelationen mellan oljepriset och börsen tänkte vi titta lite extra på. Vi tänkte börja med att visa den här grafen som visar korrelationen mellan S&P 500-futuren och oljepriset sedan mitten av december ungefär. Och det är ju en anmärkningsvärd korrelation. Niklas Wellfelt på Ålandsbanken. Hur gör man den här bottom? Det är svårt att göra en bottom-down-analys i den här miljön. Hur tänker ni? Nej, vi försöker ju vara liksom medelfristiga och försöker hitta bolag som står emot det frostiga klimat som är för närvarande och försöka hitta bolag som är lite oavhängiga cykeln, som är lite oavhängiga den här turbulensen kring olja till exempel då. Men ändå följer ju det mesta med. Ja, alltså det är jobbigt. För närvarande är det ju så, men om vi blickar liksom vidare in i 2016 så tror jag inte liksom att den här strama kopplingen mellan olja och börs så som den ser ut idag kommer att finnas där. Nu har man bestämt sig för att olja är någon sorts barometer för riskaptit, och är oljan ner så är det en signal på svagare konjunktur och att saker och ting går åt pipsvängen. Men man skulle ju också kunna titta lite längre fram i tiden och konstatera att om olja faller så kan ju det vara något positivt också, om den notan minskar för icke-producerande bolag. Vår andra gäst, Peter Lagerlöf, är en av dem som inte tycker att den här korrelationen är så relevant. Så Peter har med sig två grafer. Vi börjar med att titta på den ena. Och den visar ju hur lite oljeprisfallet beror på efterfrågan. Det här är en utbudsproblematik. Ja, absolut. Den här visar ju då att efterfrågan av olja, alltså konsumtionen av olja, växte 2% förra året. Och det är den starkaste ökningstakten sedan 2011. Då. Och den blåa kurvan där ser ni hur dagliga konsumtionen av olja utvecklas. Det är ju som en rak rät linje. Det växer med 1-2% varje år. Så att det beror bara på utbudet. Sen finns det en graf till här som visar vad det är som har hänt fundamentalt. Och det är ju den här amerikanska skifferolja och skiffergasproduktionen som tog fart där 2008. Och sen dess har USA blivit världens största olje- och gasproducent och i stort sett dubblat sin produktion på några år. Ja, man såg också i grafen att produktionen har faktiskt inte gått ner, utan den har planat ut. Och det är det här som gör att USA helt plötsligt, de behöver inte importera lika mycket. Då får Saudiarabien och andra producenter för att hitta någon annan som konsumerar deras olja. Så att det är ju kamp om marknadsandelar. Och ingen vill ju som ge sig här, utan man försvarar de kontrakt man har. Jag tycker det är kul med grafen är också att många trodde att skifferoljan skulle slås ut. Men den här grafen visar att det har fortsatt att pumpa på. Ja, alltså, det är klart att det rimligtvis, om oljepriset ligger kvar på $30 per fat, så kommer nog den här vika av. Då. Men det visar sig att vara en extremt starka produktivitetsvinster i den här sektorn. Det är ju en ny bransch. Så att helt plötsligt så kan man pressa underleverantörer, så man kan utveckla tekniken, man borrar horisontellt. Så man får upp mycket mer olja och gas ur varje befintlig brunn nu än för bara några år sedan. Så att man ska inte underskatta den här dynamiken i sektorn. Samtidigt så ser man ju till exempel en delstat som Texas som är över 10% av amerikansk BNP. Där kommer ju skräcknyheter nästan varje dag om sysselsättning, och Dallas Fed kommer gå med väldigt svaga siffror. Så att lokalt har det ju en stor påverkan. Det är väl Texas och sen North Dakota. Ja, alltså. På samma sätt som vi ser det i den här som heter Rogaland, alltså regionen kring Stavanger i Norge. Det är samma grej där. Ja. Dagligen en del uppsägningar. Då. Å andra sidan så hade vi amerikansk sysselsättningsstatistik här om fredagen för hela den amerikanska ekonomin. Och där tuffar det på med bra. Så nettosysselsättningstillväxten finns ju ändå där, även om naturligtvis i energi- och oljesektorn att det är lite tuffare där. Men som sagt, börsen tolkar det här som fallande oljepris, då går börserna ner. Men jag vet att ni två är överens om att det låga oljepriset är bra för ekonomin. Niklas, du har med den här grafen som visar att det är en inverterad oljepriskurva. Så att den mörkblåa som går upp där, det är ju ett väldigt fallande oljepris här de senaste åren. Och det andra är BNP för G7-länderna. Ja, men precis. För att de här länderna är ju generellt sett är de ju, så att säga, oljekonsumenter. Och om man som konsument får en lägre nota för någonting, i det här fallet olja, då får man ju mer pengar till annat. Och det tenderar ju att stimulera ekonomin. Och just i den här grafen så låter vi oljeprisförändringarna leda BNP med 1,5 år. Och nu är det ungefär 1,5 år sedan sommaren 2014 när oljepriserna började komma ner ordentligt. Så att ur det perspektivet skulle jag inte bli jätteförvånad om vi sitter
framåt jul eller i början på nästa år och konstatera att under loppet av 2016 så såg man gradvis hur de låga oljepriserna bidrog till att faktiskt stimulera igång ekonomin. Någon som kallar det för en extra skattelättnad. Ja, så kan man, det blir lite samma effekt då. Du får mer som konsument eller som företag, eller så här, du får mer resurser kvar efter att ha betalt din energinota. Det borde ju inte vara någonting som hämmar aktiviteten, skulle man tycka. Ja, samtidigt, vår uppgift är ju lite grann att vara djävulens advokat här och försöka ställa lite grann mot väggen. Vi tänkte visa en graf som jag tror Bofa som kom med här om veckan, som visar tågvolymerna i USA, va? Som då skulle få någon form av konjunkturindikator. Det är då den lägsta sedan 2009, snabbt fall neråt. Blir ni inte lite oroliga när ni ser sådana här data? Jo, alltså, det kan man vara. Jag tror att tittar man på amerikansk statistik under fjolåret, så är det ju som allt som har med industri att göra har ju varit en besvikelse. Det har ju blivit mycket sämre. Där spelar nog gruvindustrin, oljesektorn, stor roll. Och dessutom har dollarn varit stark, så att det där spelar roll. Jag kan tänka mig att det är ganska mycket såna industrivaror som kanske transporteras på tåg. Jag vet inte. Jag skulle gissa det. Så att det kan ju påverka naturligtvis då. Så att ja, men man får vara tillbaka. Det är kanske snarare då en spelning av det vi har sett, att servicesektorn är den som går bra, tillverkningsindustrin går och blir dessutom en väsentligt mindre del av den totala ekonomin. Ja. Det ska bli intressant att se. Jag tror egentligen man tar en indikator som över tiden speglar hur ekonomin i stort går, så är det sysselsättningen brukar gå väldigt bra. Det är ingen ledande indikator, utan den visar hur går ekonomin just nu. Så fortsätter de här sysselsättningsökningarna i samma takt som i slutet på förra året, ja, men då finns det ju som ingen anledning att vara väldigt orolig för amerikanska ekonomin. Men viker det där, då är vi ett litet nytt scenario, så att vi får se. Men vi kan inte låta bli att lägga på en bäsgraf till. Alltså, gör det, ni. Och den kommer från Niklas här, som visar då, ja, du får nästan förklara själv, börsens skvallrar om stundande recession satt vi rubriken på. Ja, just det. Att här låter vi amerikansk aktiemarknad, utvecklingen på den, leda amerikansk BNP-tillväxt med ett kvartal. Och då ser vi att när börsen har surnat till så som de har gjort här, så skvallrar ju den om att den amerikanska tillväxten då ska vända ner med kraft och fas. Det blir lite spännande, för vi har ju amerikanska BNP-siffror för fjärde kvartalet som kommer på, är det på fredag tror jag, va? Men och så har vi nyss pratat om här att börsen faller därför att oljepriserna faller. Och sen säger då börsen att ekonomin ska falla. Men vi menar ju egentligen att de sambanden borde... Det är som ett lag här. Ja, men i det här fallet kring synen på oljan. Att det märkliga är att fallande oljepriser borde ju vara någonting som egentligen borde vara stimulerande för ekonomin och bolagens vinster generellt sett. Och någonting som jag ser betydelse. Man kunde konstatera i grafen också att det är ganska långa perioder inte allt funkar heller. Ja. Att ibland så funkar det. Men rörelsen i sig är ju illavarslande förstås. Då. Men det finns, vi har sett det förut utan att det betyder någonting för konjunkturen. Jag är helt stum av Peters resonemang om den här tåggrafen som vi tyckte. Nu ska vi sätta dit honom. Och så hade han en bra förklaring. Ja, men du, vi har ju sett Baltic Dry Index. Vi pratar om det här cubicles och så vidare. Ja, men Baltic Dry, alltså det priset är 3% av att frakta en vara över haven jämfört med på toppen 2008. Beror enbart, kan jag säga, på utbudet. Det har byggt spåtar något fantastiskt de senaste åren. Okej, men den sista grafen då, som liksom inte kommer upp här idag, men som är de här cubicles, amerikanska, hur förklarar du det? Att kontorsutrustning i USA viker? Vi greppar efter halmstrån här. Ja, jag har inget bra förklaring till det. Jag har inte sett siffran. Du kan inte. Ja, det ska man jobbar på nätet istället. Man jobbar på nätet. Okay. Vi går vidare. Vi tar den där. Vi går vidare. Idag rapporterade Byggmax. Omsättningen var bättre än man hade tänkt sig, men marginalen orkade riktigt inte hänga med. Och dessutom så sänker man utdelningen lite grann. Men vi har en graf här som visar på just omsättning och marginal. Fin omsättning som tickar uppåt, men som sagt marginalen. Och marknaden har ju straffat den här aktien väldigt hårt. Den är ner 9% ungefär. Niklas, tycker du att det är befogat? Ja, alltså, jag tycker det här visar ganska mycket det oerhört liksom nervösa humör som marknaden är på nu. För att egentligen vad Byggmax gör, eller vad de signalerar, är ju att det går bra för dem. Försäljningen går bättre än väntat. Man gör två förvärv här som man tar en del kostnader för, som då påverkar resultatet också. Och så minskar man utdelningarna lite, för man investerar ju sin verksamhet och man satsar framåt. Och skulle jag sitta som ägare i Byggmax, vilket vi var tidigare, inte är för närvarande då, men
Men att lyssna på en bolagsledning som det går så bra för och som satsar framåt, ja, det känns ju egentligen ganska bra. Men just en sån här dag när det är så här skakigt, då är allt fokus liksom, oj, dra ner utdelningen. Mm. Det gillar vi inte. Men annars tycker jag det här var ju... Det skulle göra mig mycket mer orolig om det var en dålig topline, men så passar man ser inga investeringsmöjligheter i bolaget, så vi delar ut pengarna till aktieägarna istället. Det skulle jag ju tycka egentligen var en tristare signal, men som sagt, nu är det hög direktavkastning, det är det som man efterfrågar då. Har ni Byggmax? Nej, har vi inte. Har vi missat egentligen förra året, för det var en bra aktie. Sen är den lite för lite kanske för de fonder jag förvaltar. Det är ingen kul. Det är ingen bra signal med utdelningen, men ja. Hörrni, vi hade en... Det är lite intressant inför stundande rapportperiod. Liksom. Vad, vi har ju Atlas rapporterar i veckan, har stark balansräkning, har kanske möjlighet att kunna överraska med någon liten extra utdelning, vem vet. Men det ska bli spännande att se liksom hur... Men kom inte med sänkta utdelningar här. Ja, det verkar vara det som är signalen just nu i alla fall. Igår så lade vi upp en enkät på Twitter, där var Byggmax med. Vad man tror kommer överraska positivt. Och då var ett bolag som ni gillar jättemycket, båda två, Autoliv, toppade. Där tror man att man kommer överraska mest positivt. Peter, du har varit här och pratat om NCC. Det var ett bolag som hamnade nästan på jumboplats i den här lilla undersökningen. Ja. Du tror att de kommer överraska positivt. Tror du fortfarande det? Men det är inget Q4 som bett egentligen. Men jag menar, förutsättningar för att de ska kunna leverera en bra resultatutveckling framöver känns ju väldigt positiva fortfarande, tycker jag. Det är svårt att se att Q4 skulle ha varit ett besvärligt kvartal. Det borde snarare brukar gynna byggarna när det varit milt och så, vilket faktiskt var. Och sen kom vi den här uppdelningen av bolaget i två delar som kommer komma nästa år. Så att ja, men det känns väl som en bra aktie att äga ändå här över den närmsta tiden. Men även NCC fick väl stryk då när man annonserade att man tog bort utdelningen. Ja. Man delar ut housingbiten men tar bort utdelningen och smisk på fingrarna direkt. Vi pratade om det igår att vi var förvånade över att man inte har fått mer. Man borde ha fått betalt för uppdelningen, men eftersom det var också en slopad utdelning. Så... Ja, kan möjligtvis hänga upp med att många ägare utav... Man äger NCC för att man vet att man får en jämn och hög utdelning. Så har det sett ut. Det är en av de bästa direktavkastande bolagen. Så att nu ändras det. Så att det kan hända att det har gett upphov till lite ägarbyten, kan jag tänka mig. Autoliv då? Den gillar ju alla. Vi sa det igår. Det finns ingen som tycker gillar Autoliv. Alltså... Bilförsäljningen har ju varit stark egentligen i alla viktiga marknader i USA, Europa och i Kina. Jag tror Kina var upp 20% nästan i Q4. Utsikterna ser ju bra ut för bilindustrin och där har vi väl en vinnare utav det låga oljepriset då. Sen kan man tycka vad man vill om detta ur ett miljöperspektiv, men det som säljs i USA nu är ju framförallt stora bilar igen då. Och sen har vi som på toppen av det här har vi det här aktiv säkerhet då, som ger någon slags strukturell tillväxt i bolaget. Så att jag tror och värderingen är lägre än många verkstadsbolag som har väsentligt tuffare marknadsförutsättningar de kommande åren. Så att jag tycker inte det är konstigt att många gillar Outlead. Det som är konstigt är att den har gått ner så pass mycket i år, för jag tror att Q4-rapporten borde rimligtvis vara bra. Men det trodde ju våra tittare också, att det den som kommer att överraska mest positivt. Men det är väl ett P-tal på 12,5 eller något sånt där. Och Takata, konkurrenterna har jätteproblem. Jag tycker också det känns som att stark balansräkning kan göra förvärv och delar ut har väl en yield på 2,5% i alla fall, så att det inte är så illa, så att nej, den förtjänar väl viss kärlek nästan den aktien, tycker jag. Fritt också. Den kommer på fredag, då får vi se. Och Per, i förra fredagen så hade 15% av bolagen på S&P rapporterat. 73% kom in över förväntan på vinsten och ungefär hälften kom över förväntan på omsättningen. Och vi har en graf över fördelningen på hur det här såg ut. Det är tydligt insatsat, men det är ändå ganska intressant. Kan man dra några slutsatser? 15% som sagt, det är inte så många. Men... De brukar ju vara duktiga på det amerikanska bolag att man slår innevarande kvartals förväntningar. Och så samtidigt ser man till att man marscherar ner förväntningarna. Nu håller man på att marschera ner förväntningarna på första kvartalet 2016. Så att jag gissar att när vi sitter om 3 månader så kommer det... Man har lyckats ganska bra med att slå estimaten första kvartalet, men så håller man på att massera ner Q2-orna då, gissar jag. Så att, men det är ju ändå bra. Liksom. Det är ändå, det ser ut som det brukar göra, vilket är ju ganska skönt med tanke på hur otroligt svagt finansmarknadssentiment det är för närvarande. Du nickar, Peter. Ja, men så är det. Även för gör man så här uppföljningar så brukar det vara någonstans mellan 65-70% av bolagen slår för resultaten i USA varje kvartal. Och det är det normala. Vi tittar på den grafen du hade med också, som visade. Det var Stockholmsbörsen, va?
hur resultat för skatt... Ja, just det. Ja, det där är alltså vinstprognoser de ser ut. Då. De här siffrorna är alltså den procentuella förändringen jämfört med föregående år. Då. Och där kan man se att i de vinstestimat som ligger nu så förväntar sig analytikerna en vinstökning på runt 10% både 2016 och 2017. Om jag hade visat den grafen för ett år sen, då hade det stått 15-20% på de här staplarna. Då. Så att 9-10% låter kanske mycket, men det är väsentligt mer måttfullt nu än det varit de senaste åren. Så att, är det inte att man får justera ner ännu mer? Jo, men det har egentligen inte hindrat börsen gått bra historiskt eller tidigare. Jag tror så nu, om man är konjunkturorolig och så går man bolag för bolag och tittar på hur ser estimaten ut, vad är riskerna, så tror jag att risken för riktiga som besvikelser tycker jag känns mindre i år än förra året. Om det här förloppet eller konjunkturförloppet håller, att vi får en tillväxt i världen på ungefär samma nivå det här året som det förra året. Så att det där tycker jag ändå känns inte särskilt oroande. Så eftersom ni har spelat som ett lag här idag så kan vi väl sluta med att visa upp Lannebos börssyn. Alltså Lannebo här... och Niklas börs. Så här blir det Lannebo och Niklas. Och den ser ut så här, Peter. Där har vi punktat upp lite vad du, som en sorts sammanfattning av vad du tycker och tänker. Det här är Peter Lagerlöfs på Lannebos. Okej. Jag brukar sammanfatta det tre punkter som är viktiga. Vinstutsikter, hur ser det ut? Ja, stigande vinster ungefär i linje med prognoser. Det är en positiv faktor. Räntan ser ut att fortsätta vara extremt låg. Det är positivt för aktier. Och sen värderingen, det känns rimligt. Det är P/E 15 ungefär. Man har en direktavkastning på 4%. Så det är som en neutral faktor. Två gröna och en gul, det blir ändå en grön i slutsats. Så att, från de här nivåerna så tycker jag det finns goda skäl att tro att vi att en ganska god utveckling under året. Och nu, Niklas, ska du bara nicka? Nej, för att jag är då lite käring mot strömmen så till att jag jobbar ju... Det kommer gå jättebra. Ja, men jag jobbar ju både så att säga, med allokering mellan tillgångsslag. Och sen diskuterar vi ju med det här tillgångsslaget aktier idag. Då. Sen några veckor tillbaka så är vi faktiskt undervikt börsen. Och det, oj, håll i hatten. Men det är vi framför allt därför att jag tror, det har vi pratat mycket olja och annat här. Jag tror att mycket det som ligger bakom och stör marknaden för närvarande är det faktum att vi hade den första räntehöjningen i USA i december. Den första räntehöjningen sen man slutade sänka hösten 2008. Och jag tror att det finns en sån här osäkerhet på grund av att nu är vi ett läge när eran av gratispengar är över. Och om vi har haft gratispengar under en period av 7-8 år så helt plötsligt så börjar... Fed vill ju höja mer än vad marknaden har prisat. Jag tror att det kan vara det som spökar snarare än Kina och oljepriser. Och det gör att vi gärna vill avvakta och en period och se liksom vad det här landar. Se liksom att det får komma en bit in i den här räntehöjarcykeln och så se liksom vad det kan medföra. Så att, så vi är lite försiktiga till börsen generellt. Nu blir vi lite stumma här faktiskt. Nu eller hur? Kommer vi av oss lite grann. I veckan här. Om de säger att det inte blir några mer räntehöjningar, då graderar du upp synen. Då är ju frågan... Då har de ju sett något som de inte såg i december. Det vill säga att ekonomin är mycket svagare. Q4 då? Jag tycker egentligen att man kan fortsätta höja lite grann som man har tänkt sig. Att man kopplar bort respiratorn från den amerikanska ekonomin. Att den ekonomin fortsätter att kunna liksom bete sig på ett rimligt sätt. Och gör den det så tycker jag det är positivt. Däremot om man liksom får reversera sin vy, trilla tillbaka till kanske ta tillbaka den höjningen man gjort, plocka bort den och rulla in ett QV4. Det tycker jag skulle göra mig mycket mer nervös. Det påverkar trovärdigheten på hela Fed. Ja. Så att trovärdigheten kring centralbankerna är väl så man kan sammanfatta varför vi är lite försiktiga just nu. Den som lever för sig, det är Fed-möte senare i veckan. Och imorgon kommer Micke Hanell och Oscar Karlsson hit. Se oss gärna då. Tack.